I kortfilmen Mormors jul spelar jag Anders som får kämpa lite med sitt humör för att julen ska bli så bra som möjligt. Kan du inte vara lite försiktig? Jag går och gör kaffe. Anders? Ska inte du gå ut och köpa tidningen? Jo. Finns det några snälla barn? Finns det några snälla barn? Finns det några snälla barn? Finns det några snälla barn?